Vad är en bra dykresa? Är det en unik naturupplevelse bland färgglada tropiska fiskar och vackra koraller? Eller är det ett besök på ett mytomspunnet vrak med namn som Tistelgorm, Carnatic och Rosalemöller? Efter att ha rest i över 12 timmar så var alla supertrötta, men förväntningarna var naturligtvis på topp. Här får du följa med oss på vår första liveaboard i Röda havet och få svaren på vad som gör en bra dykresa. Hur känns det att vara i Egypten då? Det känns varmt och skönt och trött och hungrig. Hur mycket har du sovit? De senaste 36 timmarna har jag inte sovit. Vi snor dig på bra nu. I Hurghada väntade dykfartyget Blue Horizon. Hon byggdes 2006 och är med sina 41 meter en av de största och lyxigaste dykfartygen i Röda havet just nu. Horizon har 3 däck. De 2 nedre däcken håller 13 hytter och hon rymmer 26 passagerare utan att känna trång. 2 enorma Caterpillar Marine Dieslar på 750 hästkrafter vardera ger Horizon en toppfart på 12 knop. Tre stycken 84 kW dieselgeneratorer förser fartyget med elström och driver dykplattformens 2 nitroxkompressorer. Trots en gigantisk sötvattentank på hela 20 000 liter och en avsaltningsanläggning som klarade av att ge 1000 liter per dygn så var allt dricksvatten tvunget att bäras ombord. Är du klar, Jörg? Jaha. Ska vi klä på dig då? Hoppa i. Om jag kunde. Det första vi gjorde när vi kom ombord var att välja flaskor och montera ihop vår personliga utrustning. Tidigt nästa morgon mullrade Horizons 2 marindieslar till liv. Vi kastade våra förtöjningar och tog sikte på horisonten. Efter flera veckors planering och förberedelse var det svårt att dölja den förväntan vi alla bar. Nu var vi äntligen här. Nu skulle vi få dyka. Mördarhajar och dykförbud till trots. Första etappen på vår resa blev kort. Efter bara någon timme hade vi nått revet Chab el Erg. På dykdäck var det som om någon hade ruskat en bikupa med dykare. Alla ville i vattnet. Den vackra fjärilsfisken simmar i par, men är väldigt blyg och vänder ryggen till så fort det ser vår kamera. Fjärilsfiskar lever på smådjur, alger och polyper från koraller. Som alla stingrockor har Blue Spotted Ribbon-Tail Ray en giftig spets på sin stjärt. Så även om den inte är aggressiv så gör man klokt i att vara försiktig i dess närhet.
Ribbontails äter musslor, krabbor och småfisk som den skickligt letar fram ur sanden. Havssköldpaddan tittar fundersamt på oss klumpiga dykare innan den lämnar revet och graciöst simmar ut på öppet hav. Ett sånt exklusivt möte kan ju få vem som helst på bra humör. En grön muräna tittar sig oroligt omkring medan vi ger oss tillbaka till dykbåten. Efter ett långt och härligt dyk stod maten klar ombord på Blue Horizon. Mellan dyken passade vi på att fylla i loggböcker, slappa eller bara kolla DVD i salongen. Oj, vad den fick respons. Vad ska vi se ut där? Jaha. Ser ni någon sån där skorpionfisk så lys på Jimmy. De tog ju småfisken. Om Röda havet är vackert på dagen så är det på natten när solen gått ner som visar sin sanna förföriska sida. När det urtvättade blågrå dagsljuset från ytan ersätts med starka dyklampor blir färgerna klarare och de nattaktiva fiskarna kikar nyfiket fram. Triggerfish har fått sitt namn från dess förmåga att när den känner sig hotad ta skydd i håligheter och blixtsnabbt fälla ut sina ombildade hårda spetsiga bukfen och på så sätt kila fast sig själv i öppningen. Den söta clownfisken är förmodligen världens mest fotograferade fisk och har blivit Nemo med hela världen. De försvarar tappert sin egen lilla anemon. En fisk man ska vara försiktig med är drakfisken. Även om den inte är aggressiv så saknar den naturliga fiender och simmar inte undan för något. Det är inte ovanligt att drakfiskar, som här, jagar i ljuset från dyklampor på natten. Drakfisken är en skicklig simmare och kan jaga sitt byte som en värmesökande missil i flera minuter om det behövs. Muränan blir nästan kramgod i jämförelsen med en drakfisk. اسمه هذا صار عندر ولا اسمه؟ مين؟ هلا حرام قاعد تسافر وقتك كان جنب بعض دول خليك انت اندر الترابيزه. في مصريين Efter en lång och krävande dykdag markerade kvällsmaten ett välkommet avslut.
Morgonen gryr över norra Röda havet. Ombord på Blue Horizon börjar dykdagen redan 5:30. Go back to bed. Yeah, I'm going back to bed. And Michelle, is she coming? I think she'll be coming up, yeah. Could you please make sure that she comes now because everyone's waiting for the briefing. It's Inte alla ombord var lika entusiastiska och några valde att skippa första dyket för dagen. Janice D sjösattes 1969 som ett torrlastfartyg under namnet Soyumaru. Hon var 99,5 meter lång och 16 meter bred med ett djupgående strax över 6 meter. 1980 såldes skeppet till det grekiska rederiet Dumark Shipping and Trading Corporation och fick namnet Janice D. Suezbukten är en labyrint av småöar och dödliga korallrev. Shab Abu Nuhas är en magnifik korallplatå som sträcker sig nästan lodrätt upp från havsbotten. Tyvärr för sjöfarare så ligger den precis i kanten på farleden. För skepp som lämnar Suezkanalen så har Abu Nuhas alltid utgjort det sista hindret innan Röda havet blir ett hav. Något som många olycklig kapten kan skriva under på. Så även våran skeppare på Janice D. Eftersom Janice inte har legat på botten speciellt länge erbjuder den en hel del möjligheter att simma in och kika. Som här i maskinrum och verkstad. Med maskintelegrafen på full ahead ses Janice D plötsligt avvika från sin kurs och med enorm kraft bränna rakt upp på Abu Nuhas. Janice D gick till botten den 19 april 1983. Breakfast! SS Kinetic är ett av de där riktigt spännande och karaktärsfulla vraken där man riktigt känner historiens vingslag. Skeppet byggdes i London 1862. Förutom sina råsegel på 2 master, som var den huvudsakliga framdrivningen, så hade hon en 4-cylindrig ångmotor. Söndag den 12 september 1869 lättade Kinetic ankar med 230 personer ombord. Klockan 1:30 på natten seglade SS Kinetic på revet Abu Nuhas. Länspumparna höll undan vattnet och Sumatra, ett annat av rederiets fartyg, förväntades passera när som helst. Även om man kämpade genom natten så gick 27 människoliv inte att rädda. Lite kuriosa är att i Jules Vernes bok Jorden runt på 80 dagar från 1872
så planerar Phileas Fogg att ta ett ångskepp som hette Carnatic för att ta sig från Hongkong till Yokohama. Men han missar det. Även om vi kände att de fanns där hela tiden, så var det här så nära vi kom delfinerna. And how often do you have to set the canopy? Ja, men i alla fall, man virrar ju bort sig där efter man har ju dykt så jävla länge så man vet inte vilket håll som har gått. Och då hittade vi Lina för vi skulle typ, vad sa vi, fick vara nere 70 minuter. Ja. Och bara, vi måste hitta Linan. Bara, här är han. Kommer upp där, 15 meter tog vi stopp. Vad sa du? Jo, det är du alltid. Du är rolig om jag är på resan. Jag håller igång där. Jag har blivit för gammal för det här. Jag var annars clownen i det hela, men... Jag är ingen clown. Okej. Nej, du är ju bara Leila. Vad de är krävande då? Du tar inte dem med nästa gång. Det är som 2 dagar fan. Som kan inte skära i. Annars klar nästan kroppen är klar. I och för sig det är ganska intressant att se den här shorts bränna, du vet så. Det grekisk-registrerade lastfartyget Kysolako föll även det offer för revet Abu Nuhas. Med en last av italienska golvplattor kör hon den 31 augusti 1981 rakt upp på revet och sjunker till botten som en, kakelplatta. Idag utgör Chrysola ett av de bästa vraken i Röda havet. Även här finner du en hel del spännande rum och gångar att utforska. Matroserna ombord på Blue Horizon var ett skojfriskt men skickligt gäng som trotsade både vind och vågor för att ankra upp oss där vi bäst behövde. Men de var även lite vidskepliga och vid det här tillfället trodde de att ett spöke från ett av vraken hade tagit en av förtöjningslinorna och ville definitivt åka därifrån så fort som möjligt. Ja, precis. Du vet, snart kommer någon av killarna och bara Mami, mami! Utrymme och rätt. Ja, visst. Men jag har alltså till 15. Nej. Vrakdykningens kronjuvel i Röda havet är utan konkurrens det enorma lastfartyget Tistelgarn.
I maj 1941 ligger Tistelgorm i sin hemmahamn i Glasgow och lastar för vad som ska bli hennes sista resa, destination Alexandria. Dokument säger att hon lastades med material till 8:e armén under ledning av Sir Alan Cunningham i deras kamp om Tobruk. Om Tistelgorm nått fram med sin last, som bestod av allt från lastbilar, motorcyklar, landminor, gevär och flygplan, ja faktiskt 2 fullt utrustade ånglokomotiv, så hade 8:e armén förmodligen haft en betydligt lättare uppgift mot Rommels Afrikakår. Men på grund av axelmakternas närvaro i Medelhavet så var den säkraste vägen till Alexandria via Röda havet. Tyskarna hade inga fartyg i Röda havet och flygplan vågade sig sällan så här långt söderut. Allt detta förändrades dock när tyskarna fick information om att ett truppfartyg, möjligen Queen Mary, skulle anlöpa Suez med 1200 soldater ombord. Klockan 22.50 den 5 oktober 1941 närmar sig 2 dubbelmotoriga Henkel attackbombare den egyptiska kusten från Kreta i norr på jakt efter sitt mål. De hittar ingen Queen Mary, men i det klara månljuset finner de ett uppankat Tistelgorm. De tyska flygplanen släpper 2 bomber som båda träffar Tistelgorms 3:e lastrum, som oturligt nog är lastat från köl till däck med ammunition. Explosionen blev våldsam och de 2 lokomotiv som Tistelgorm haft surrade på midskeppsdäck kastas nästan 50 meter ut i havet. Klockan 1:30 på morgonen den 6 oktober sjunker Tistelgorm till botten med 13 av de 39 besättningsmännen. Nu var det dags för oss att vända kosan söderut mot Salem Express, Rosalie-Muller och Elminia. Vinden hade tilltagit ganska ordentligt nu. Camilla hade både åksjukeplåster, tuggummi och tabletter. På soldäck fick vi hålla i oss för att stanna kvar ombord. På grund av den starka nordliga vinden sökte vi, precis som många andra dykfartyg, natthamn vid Bluff Point på Global Island. Får man inte kamma till håret först och fräscha till sig liksom? Nej. Det ska vara naturellt. Ja, du är ju vild och vacker. Ja, det var rätt. Vad man ville låna pengar. Vad fan det låna? Där vi även fick ett väldigt trevligt nattdyk på The Barge. Nästa morgon bar det av igen. Nu skulle vi dyka på Rosalie-Muller och Elminia. I work my ass off for you, and this is what I got. Thank you. Thank you very much. Have you worked your arms off, haven't you? Yeah, I don't have an ass left. It just Couldn't see much of it. no, because I worked it off. In the Yom Kippur War, Israelis sent out a squadron of Phantom fighters to actually destroy a radar installation very close to the airport. And actually they flew over the harbor. They saw the Elminia lying here in the harbor. The Elminia, they saw the Phantom fighter, so the Elminia captain immediately started his engines. He was actually at anchor. And what he did was actually have the crew take out anchor chain, so he could actually maneuver a little bit, because they would not have the time to take the anchor in. That would take too long.
the Phantom fighters started attacking, so they had a fight, and the captain could still maneuver his boat constantly by letting out anchor line, anchor line, anchor line. Yeah, and that way they actually avoided an immediate direct attack. Of course, at a certain point, the anchor chain was completely out. There was no way he could maneuver the boat anymore, and the Phantom fighters then actually dropped the bomb, and it hit it front port side, and the boat sank. Det var visserligen en bra historia vi fick berättad för oss på dykbåten. Men som med alla dykhistorier ska man nog ta den med en nypa salt. Dyket blev ändå väldigt spännande när det rep som Horizon låg förtöjd med och också fungerade som upp- och nedstigningslina för dykarna plötsligt brast när Camilla och jag var på 15 meters djup mitt på linan. Hello. Hello. Quite exciting dive there. Everything snapped. Yeah, we were mid-line when it snapped. Hurgadas hårt trafikerade hamn är inte ett ställe där man vill göra en fri uppstigning, och matroserna fick jobba hårt för att få ombord alla dykare. Ett dyk som var jobbigare än det andra, och det på bilfärjan Salem Express som gick på Hyman's Reef bara någon sjömil utanför hamnstaden Safaga så sent som 91. Ombord bar hon närmare 1000 passagerare, fler än de 700 som hon var registrerad för, då många var hemvändande pilgrimer från Jeddah. Vid kollisionen bröts skeppets bogvisir upp och vatten strömmade, likt händelsen på Estonia, rakt in på bildäck, där vattenmassorna snabbt gav skeppet en slagsida och drev henne i djupet. Katastrofen förvärrades av att de flesta ombord inte var simkunniga. Vi lämnade Salem Express med en nedstämd och respektfull känsla för de många människoliv vars grav vi just besökt. Många av de dykguider och matroser som jobbar på dykbåtarna kände någon som var ombord på Salem Express denna natt. Efter en vecka på havet får det både vemodigt och lite skönt att komma tillbaka till Hurghada hamn. Nu återstod bara att hänga utrustningen på tork och packa våra väskor och vänta de obligatoriska 24 timmarna innan vi kunde ta flyget tillbaka till Sverige. Är du nöjd med dykningen? Jag tror att Jimmy också hade en bra vecka.
Men det var lite svårt att avgöra. Hur som helst. Vem som helst blir på bra humör av ett restaurangbesök. Sebastian, Ja. filma här. Ja, jag filmar för fullt. Alltså, det här är Vanilla Putt, mina damer och herrar. Det här är livets höjdpunkt, minst sagt. Även om Marriott Hotel är pråligt och vackert på alla sätt och vis, så är inte Hurghada en speciellt vacker stad. Det blir skönt att komma hem då. Ja. Jag är lite matt efter den här veckan. Även om vi var rejält slagna efter en vecka på sjön, så visade 73-åriga Chuck från England inte ett spår av att ha varit ute och dykt en hel vecka. Vilken kille! Efter en vecka stod det klart. Även om det går att få bra dykning hemma i Sverige, så är det helheten som gör Röda havet helt unikt. Värmen, solen, maten, det klara vattnet, de häftiga vraken, fiskarna och alla koraller. Att dessutom ha möjlighet att åka med människor som man tycker om och ha kul ihop med är naturligtvis nyckeln till en bra dykresa. Never all that close, yeah. Two different people, Lord, I guess, yeah, I suppose, yeah. Oh, I can see by the lines on your face, so much on your mind. Searching for someone, anyone, something to treat you kind. Oh yeah. I hope you found what you were looking for, 'cause I haven't seen your face around here no more. When did life become a chore? Or was it that you couldn't take it anymore? Nothing above you and nothing below couldn't cure the need for somewhere else to go. I just hope that you found what it was you were looking for. Sweep all your fears beneath the rug there on the floor. Shed a new skin, no longer insecure. You're living harder, yeah, harder than you love. Tell me how fast can you burn? And how far